Ser bildspelet här. Det ser bra ut. Kanon. Precis som Daniel sa, är det några frågor under tiden så hojta till i chatten så ska jag försöka besvara dem. Och har man kanske lite mer allmänna funderingar eller resonemang så kan vi kanske med fördel ta dem i slutet av presentationen. Kort bara så ni vet vem ni lyssnar på. Sebastian Borg, fotbollstränare i grunden, men har väl alltid varit intresserad av spelet och liksom hur man kan lära sig mer av de olika delarna och hur man sen kan förmedla ut till spelarna. Så att därav intresset för analys och därav att jag halkat in på banan som matchanalytiker på Svenska fotbollsförbundet. Där jag numera har fokus på U21 här, men har egentligen jobbat med de flesta landslagen under tiden som jag har varit på förbundet där. Så det var lite kort. Och det man kan fundera på då allra först, det är ju liksom varför bör vi jobba med analys av träning och match? Och kortfattat så kan man ju säga att det är för att vi är helkassa som människor på att observera saker, dels i första hand och i nästa läge så är vi ganska dåliga på att komma ihåg saker som har hänt. Och vi tror att vi uppfattar mer än vad vi gör och vi tror att vi kommer ihåg bättre än vad vi gör. Men där är forskningen ganska så tydlig och klar att vi har tydliga brister i det. Sen kan man träna upp det till viss del, men likt väl ändå så är det liksom bristfälligt. Så därför behöver man ha verktyg i träning och i match för att liksom hjälpa sig själv komma upp ett hack och helt enkelt ta bättre beslut och därmed kunna hjälpa dig själv som tränare och i nästa läge hjälpa spelarna helt enkelt. Så därför jobbar vi med analys på förbundet kan man väl kortfattat säga, och därför tycker jag att alla bör göra det på ett eller annat sätt. Sen har alla olika resurser och förutsättningar, men tycker verkligen att oavsett miljö så bör man försöka jobba med det på ett eller annat sätt. Men vi kommer tillbaka till det lite längre fram i presentationen också. Förutsättningarna som vi jobbar efter är att vi har 15 stycken landslag och de vill vi sett till analys ska likna varandra så mycket som det bara går. Sen kommer det alltid finnas individuella skillnader mellan de olika landslagen för att förbundskaptenen har sina preferenser, analytikern som är på det landslaget har sina preferenser och sitt sätt att göra det på. Men i det stora hela så är det samma arbete som görs. Det är samma parametrar som vi tittar på. Spelet bryts ner efter samma mall. Så det gör att om Kristoffer Augustsson till höger i bild som kommer ta över då nästa kull som är pojkar 06 senare i sommar, som blir det nya P15-landslaget då, det yngsta landslaget på pojksidan. Han ska kunna prata med Janne eller Peter som tränar herr- och damlandslaget. Och de ska kunna prata samma språk. De ska kunna prata om samma saker. Och samma gäller analytikern. Att analytikern som jobbar för Augustssons landslag ska kunna prata med Kristoffer Bernspång som är på herrlandslaget. Och man ska prata samma språk och kunna jämföra samma mätpunkter. Och samma sak gäller på flick- och damsidan då, att Lotta som kommer ha flickor 06 då, som blir den nya kullen där, ska kunna prata med damlandslagets förbundskapten. Så att det för oss är
ett jäkla mervärde, liksom, att oavsett ålder och nivå så lägger vi ner samma arbete och bryter ner spelet på precis samma sätt. Vilket vi tror i liksom långa loppet gör att vi får en massa fina synergieffekter av det på kansliet, även om man den senaste tiden inte varit där så ofta. Så att nu, även fast jag liksom representerar U21-landslaget, så det jag kommer presentera här kan egentligen gälla alla landslag. Så att det är liksom samma principer oavsett. Så det kan man ha i åtanke. Men kortfattat så kan man säga att mitt arbete delas in i tre olika delar egentligen. Där vi gör ett arbete innan en landskamp. Där vi samlar in relevanta matcher. Ofta någonstans mellan kanske 4-5 upp till kanske 7-8 matcher på en kommande motståndare. Bryter ner dem. Vi kommer att prata mer om de olika delarna vi går igenom. Därifrån så är ju en stor del såklart arbetet som görs under match, där vi försöker maximera våra chanser att vinna den landskampen. Och sen så fort slutsignalen har gått så går man in i något slags eftermatchläge då och försöker analysera vad som faktiskt hände. Men ganska så raskt efter en match så har vi ju ofta på en samling flera landskamper då, så ganska så snabbt efter en avslutad match så börjar också nästa del då, där man är pre-match nästa landskamp. Så att det är liksom en cykel som aldrig riktigt tar slut, utan det är liksom hela tiden nästa steg, nästa steg, nästa steg. Så men i grova drag tre olika delar som man skulle kunna dela in mitt arbete i då. För ett par år sedan så gjorde analysavdelningen ett besök i Manchester City och där förklarade de hur deras analysavdelning är uppbyggd och lite vilka liksom punkter som de jobbade efter och vilka liksom parametrar som var viktiga för deras arbete. Och då la de bland annat fram de här tre punkterna som vi lånat från dem sedan dess, kan man ju säga. Och det här är liksom ryggraden av allt vi gör. Så i alla presentationer, i alla matcher vi bryter ner på motståndare eller oss själva, så är det de här tre punkterna som är kärnan av allt vi gör. Där vi vill förhålla oss till en korrekt analys. Vi är noggranna med hur den förmedlas, att det är på effektivast möjliga sätt och att vi säkerställer att spelarna faktiskt förstår det vi försöker berätta för dem. Vi kommer gå igenom vad de tre delarna betyder för oss då, helt enkelt. Och en korrekt analys, ett exempel på det där, att vi alltid väljer att filma våra egna matcher. Exempelvis för att det mer ska likna den vänstra bilden då, som är en av våra egna kameror, kontra då den högra bilden som är en arrangörsfilm som alla lagen får, men som blir mer en tv-film, om man säger så. Vilket såklart, om man ska göra liksom en helhetsanalys och en korrekt analys, så hade jag ju hellre valt den vänstra bilden där i princip alla spelare fångas i bilden och jag kan ta betydligt fler slutsatser än vad jag skulle kunna göra med den högra bilden. Så att det är en av delarna som vi gör för att liksom kunna göra så bra och korrekta analyser som möjligt. Vi kommer mer fram till den punkten lite senare också.
Gällande förmedlas effektivt så handlar det ju mycket om de samtalen och mötena man har med spelaren under samlingarna och mellan samlingar också för den delen. Och där har vi ju ständigt en dialog med förbundskaptenerna, med oss själva, med övriga teamet. Hur får vi ut budskapet på bästa möjliga sätt? Är det i helgrupp? Är det i små grupper? Är det spelarna själva som ska framföra något? Är det helt och hållet individuellt? Är det det bästa sättet att förmedla just det budskapet vi försöker få fram? Och det enkla svaret där är väl att en mix är väl ganska bra kanske. Att hela gruppen kanske inte behöver höra vissa saker, utan det räcker med att en lagdel eller ett par individer hör det. Samtidigt så tror jag att man behöver vara med på att också bygga ihop budskapen till en helhet. Så att bara ha möten i lagdelar behöver inte per automatik vara det bästa, för att då riskerar man kanske att backlinjen vet inte vad mittfältet pratar om och vilka processer de är i och så här, utan det finns fördelar och nackdelar med båda två, men det är en fråga som vi funderar på och har i bakhuvudet hela tiden. Att det ska inte vara helgrupp bara för att det är det enklaste, och det ska inte vara individuellt bara för att det är det enklaste, utan vilket är det effektivaste sättet att få ut vårt budskap. Det är kärnan i det. Och sen såklart sista punkten då kopplat till om spelarna förstår budskapet blir också kärnan i det. För att jag ska lägga ner en massa timmar på att bryta ner en match och sen så renderar det i att spelarna har glömt bort hälften eller inte förstått de här korrigeringarna vi vill göra inför matchen eller vad det nu kan handla om. Då är de timmarna mer eller mindre bortkastade liksom. Så att allt vi gör, eller så mycket som möjligt av det jag som analytiker gör, är ju såklart meningen att det ska kunna översättas rakt ut på planen i form av träning under veckan, men sen också till matchen såklart. Så att där har man ju också ett gäng olika metoder för att kunna säkerställa detta på ett eller annat sätt. Liksom att i olika samtal och liksom att kontrollera ute på träningsplanen och så här, att har de förstått de här koncepten, har de förstått vad vi försöker göra i det här skedet, förstår de de här olika delarna som vi har försökt förmedla liksom. Så att det är aldrig någonting man är klar med egentligen, utan det är ett ständigt pågående arbete under dagarna fram till match liksom, att kontrollera och kolla av i gruppen och med individerna hur det lägger till. Behöver vi förtydliga någonting från någon föregående presentation? Behöver vi liksom visa det på ett annat sätt? Behöver vi träna mer på det? Eller vad det nu kan handla om. Men det här är också en väldigt central punkt för oss i vårt arbete. Och den stora skräcken kan man väl säga som vi brottas med i vårt arbete, det är ju det man brukar kalla för confirmation bias då. Alltså att jag har en tanke om när U21-landslaget nu i juni ska möta Luxemburg, att jag omedvetet eller medvetet går in med tankar om hur Luxemburg ser ut och hur de arbetar i sina skeden. Och att jag i mitt arbete då letar efter de här delarna. Så att jag är inte liksom blank i mitt sätt att se på det och gör en korrekt analys, utan jag kommer in med förutfattade meningar. Det är otroligt farligt och skadar ju såklart den analysen man gör. Så att det här är vi ruggigt vaksamma på. Att liksom säkerställa på olika sätt att vi minimerar risken för det här. För att det här är en fälla som man annars väldigt lätt kan falla in i.
Och som sagt, omedvetet eller medvetet hamna i på olika sätt. Både till det egna laget men även till motståndarna. Och ett sätt som vi försöker kringgå det då, det är i arbetet inför en landskamp. Då börjar jag med att bryta ner en match eller x antal matcher på till exempel Cypern i det här fallet. Och samlar på mig klipp. Vi bryter ner matchen utifrån skedena. Börjar samla på mig klipp i de olika skedena. Och i takt med att jag börjar titta skede för skede så börjar jag också få mig en bild av hur deras arbetssätt ser ut, vilka prioriteringar de verkar göra, är det några tydliga mönster man kan identifiera. Och i takt med att jag börjar liksom baka ner det här så börjar jag också bolla över till förbundskaptenerna. Så de får börja titta på matcher, börja titta på liksom min sortering och kommer med sina inputs och tankar. Så att det är inte bara jag som liksom sitter på kammaren och bantar ner, för att då blir kanske risken att jag har en viss confirmation bias eventuellt liksom. Så att där känns otroligt skönt för mig att kunna bolla gentemot en förbundskapten, få deras insyn och tankar kring vad vi ser. Ser vi samma saker? Tolkar vi det liksom på ett liknande sätt? Eller är vi inte överens liksom? Så då har vi en dialog kring de här bitarna. Och min kollega på herrlandslaget, Kristoffer Bernspång, han brukar likna det lite som att koka ner en fond. Liksom. Att man, i takt med att den får stå och puttra i några timmar här, så blir den liksom finare och finare och goare liksom. Och lite så är det här arbetet också, att från början är det här kanske hundratals klipp på de olika skedena, men i takt med att man börjar lära känna laget allt och allt mer och man börjar liksom hitta kärnan och hitta de här tydliga klippen på liksom som beskriver kärnfullt vad de försöker göra i de olika skedena, så börjar man också baka ner. Så liksom från flera hundra klipp så blir det kanske 80 klipp, 50 klipp, 30 klipp. Så man liksom sakta men säkert tar bort de klippen som man känner inte är så representativa eller inte är så tydliga. Och får färre och färre klipp, men mer och mer kärnfulla klipp framför allt. Nästa steg då, det är ju liksom att dels får vi en klarhet över vår trupp inför den landskampen, men vi får ju också en klarhet för motståndarnas trupp inför den landskampen. Och där är ju U21 ett intressant steg där det inte är helt ovanligt att spelare blir aktuella för ett herrlandslag till exempel, och så spelare kan komma och gå lite, så det kan ju såklart till viss del påverka liksom lagets arbetssätt, kanske till viss del, men åtminstone kanske deras matchplan eller ingång i de olika landskamperna. Så att i takt med att man börjar få klarhet i de här också, så blir det, och då börjar det liksom det riktigt roliga arbetet enligt mig, när man faktiskt börjar skruva på en konkret matchplan och en träningsplanering inför den landskampen. Liksom. Så då börjar vi verkligen fundera kring, okej, nu saknar de den här innerbacken kanske. Okej, vem kommer då att spela istället? Vad har han för egenskaper? Kan vi utnyttja det på något sätt? Att de kanske inte är så samspelta i backlinjen. Eller idag, till den här landskampen, får vi med en spelare ner från herrlandslaget kanske som vi normalt sett inte har. Vad får vi för nytta av det? Kan vi nyttja hans egenskaper på ett bättre sätt? Eller vad det nu kan vara. Så här bör man liksom verkligen börja prata om matchen och vårt sätt att hantera deras prioriteringar och deras
liksom arbetssätt i de olika skedena. Därifrån, när det arbetet är liksom gjort och man har satt en plan, man har börjat jobba med under veckan och sen så sakta men säkert tar vi oss till matchen, så handlar det om den här bilden där egentligen inte representativ, för normalt sett så är vi faktiskt bara en analytiker på matchen, men just den matchen där på bilden är en bild från damlandslaget där vi genrepade inför VM 2019, och på ett mästerskap är vi däremot två analytiker för det mesta, även om det skiljer sig lite grann mellan landslagen där och deras arbetssätt, där här landslaget till exempel väljer att resa med matchbevakare, alltså scouter, istället för att åka med två analytiker. Men exempel då är att damlandslaget 2019 gjorde det, så det är därför vi är två stycken på bilden. Men annars så fungerar det som så att man filmar med ena handen och så kodar man matchen på datorn med den andra handen. Så att live bryter vi ner matchen. Dels för att skapa klipp, för att kunna ge feedback på ett bra sätt i halvtid. Dels för att efter matchen så snabbt som möjligt kunna börja jobba med en analys och en återkoppling till laget. För att därifrån sen så snabbt som möjligt kunna börja jobba mot nästa match egentligen. Dessutom så har vi en radiokontakt ner till bänken. Så vi har hela tiden en dialog om okej, vad ser vi från vår vinkel som ofta är fördelaktig i jämförelse med de som är nere på markplan. De har ju såklart en känsla och en bild av liksom vad de upplever där nere och kan bolla den upp till oss. Stämmer den överens? Ser ni samma saker? Och vi bollar ner vad vi ser till dem då. Så här upplever vi det. Hur ser det ut nere från er vinkel? Etc. etc. Så en ständig dialog kring vad som sker på planen. Det kan ju också handla om så här att vi tror att motståndarna ska göra på ett sätt och har kartlagt dem utifrån den planen, men så visar det sig att de gör andra prioriteringar. De gör ju såklart också korrigeringar utifrån den analys de har gjort på oss. Så det är ju också en sån check liksom, framförallt i början av matchen, att ser det ut som vi trodde att det skulle göra. Och där får man ju vara ödmjuk att det gör det ju inte alltid liksom. Och då handlar det om att okej, behöver vi göra en korrigering för att det inte ser ut som vi trodde riktigt, eller gäller fortfarande samma saker även fast det inte ser ut exakt som vi har pratat om. Och dessutom då genom att vi liksom filmar och kodar matchen så har vi också möjlighet att skicka ner både videos men även stillbilder ner till bänken. Och det kan ju både vara bilder från spelet, om det är något skede vi känner att vi brister i eller där vi liksom kan utnyttja någon detalj. Det kan även vara fasta situationer och sådana grejer som är väldigt vanligt att man skickar ner till bänken för att de ska få en god överblick hur det ser ut. Och en stor del av matchen är ju såklart också den feedback vi har möjlighet att ge i halvtid. Och det är samma sak där, om den sker med liksom stillbilder eller video. Sker den till helgrupp eller är det i smågrupper eller individer som har mest nytta av det och sådär. Och sen, som jag var inne på, men det gäller ju även andra halvlek då, att ha en löpande koll på vad som sker under matchen när de börjar göra byten eller ena laget leder med 1-0 och lagen börjar liksom göra justeringar för att göra en eventuell forcering eller vad det kan handla om, så är vi kanske de som enklast fångar upp de förändringarna. Och framförallt så har vi ju stenkoll på spelarna i deras lag, så när de gör ett byte så skickar vi snabbt ner information om det troligen kanske är en
en ytterback mot en ytterback, eller är det så att de byter ut en ytterback och sätter in en mer offensiv spelare? Vad kommer det göra med deras balans? Går de över i en trebackslinje för att få ytterligare spelare högre upp i plan, eller vad det nu kan bero på liksom. Så att där försöker vi också ha ett öga och skicka ner den informationen så snabbt som möjligt för att vi ska kunna göra eventuella korrigeringar. Och så här ser kodfönstret ut. Vi använder live. Som vi ser så är det liksom inga, det är inte rocket science liksom, utan vi förhåller oss till spelets skeden. Det ger oss liksom en tydlig och klar bild över spelet. Såklart fasta situationer är en central del av det också. Så att ganska kärnfullt liksom, men vi känner ändå att vi får ut ganska mycket information av det. Så liksom varje liten plupp i det här då, det motsvarar ju en sekvens eller ett klipp i matchen. Så beroende på vad som har hänt i just den sekvensen så kan vi bara dubbelklicka på den och antingen skicka ner den till bänken om vi vill göra det, eller spara den för att diskutera efteråt eller använda i halvtid eller vad det nu är. Så att det blir en hel del information fastän det kanske inte ser så avancerat ut, kodfönstret i sig då. Efter matchen så är kodfönstret lite mer avancerat, för då har vi såklart lite mer tid och vi har lugn och ro. Jag kan pausa och spola tillbaka och för all del göra i slow motion och allt möjligt. Så att här har vi möjlighet att trycka in mer information än vad man har möjlighet att göra live då. Så att i det här skedet så går vi mer in på individ också. Och liksom kartlägger varenda passning de har slagit under matchen. Alla bollvinster, bollförluster etc. etc. Så här trycker vi in betydligt mer information. Och med hjälp av vårt program som vi använder, Huddle Sports Code, så kan vi göra lite länkar och bygga det på ett smart sätt så att vi speedar upp processen så mycket det går. Det tar sina timmar ändå kan jag meddela, men tack vare att länka ihop de här grejerna så kan vi liksom koppla en bollvinst till en yta på planen, till en spelare, till ett skede. Så vi behöver liksom inte trycka på de individuella delarna, utan genom att länka ihop dem så kan vi effektivisera och också trycka in mer information i varje knapptryck. Dessutom har det programmet en funktion där man kan scripta, kallas det då, alltså man trycker in ytterligare information och kartlägger just den delen av det. Men det är kanske inget vi behöver gå igenom i detalj här nu. Men det ger oss, det är de timmarna efter matchen ger oss, det är helt enkelt en matchrapport på den respektive matchen och ger oss då en rad olika liksom mätpunkter och en hel del information att ta vidare in i nästa landskamp eller ta vidare in i nästa samling. Och eftersom, som jag sa inledningsvis, att vi bryter ner och mäter exakt samma saker i alla landslag, så gör det att den här matchen kan vi, om vi skulle vilja, jämföra med vilken annan match som helst och med vilket annat landslag som helst. Så med hjälp av det så kan vi samla på oss ganska många matcher och på så sätt få ett ganska stort underlag av data och dra slutsatser kring. Så istället för att varje enskilt landslag har sina punkter, vilket ger oss ett mycket mindre underlag, så kan vi nu faktiskt, om vi skulle vilja, samla ihop samtliga landslag, samtliga liksom mätpunkter och på så sätt också få ett mycket större underlag. Men
Det vi får här då är ju som vi tittar på, alltså inte bara när, var, hur, utan ännu mer detaljerad data kring liksom var sakerna sker, när de sker. Och här är exempel på liksom hur den rapporten ser ut för förbundskaptenen och för spelarna för all del. Liksom. Så att, hur det har sett ut under matchen, är det någon period där vi var extra starka, är det någon period där motståndarna var extra starka. Vi får en kartläggning för exakt varje passning, vem har respektive spelare passat mest till. Är det så vi vill att det ska se ut, eller är det liksom någon relation ute på planen som vi behöver jobba mer med för att den kommer kanske inte lika naturligt som vissa andra relationer. En del som vi tittar på som jag tycker är ruggigt intressant, det är ju löpningar in i straffområdet. Och där kommer vi väl behöva fortsätta samla in data för att liksom kunna få ännu bättre, kanske kunna dra ännu bättre slutsatser kring det. Men det är i alla fall någonting vi mäter och fortsätter samla in data kring. Liksom. Men där, det är någonting vi tittar på också. Liksom, påverkar det möjligheten att komma till avslut eller kvaliteten i avslutet? Både då antalet men även hur många spelare är där samtidigt. Med hjälp av GPS-mätarna så kan vi liksom börja, okej, har hastigheten någonting med det att göra? Så att det inte bara är att vi ska vara minst 3 spelare eller minst 4 spelare, utan är det en skillnad på om jag joggar in eller jag sprintar in till exempel. Så det finns mycket att gräva i här, men kanske inte så många svar i dagsläget, utan det är något vi får fortsätta gräva i. Och dessutom så får vi ett gäng mätpunkter på varje spelare. Så vi får ut hans passningsriktningar, vem har han passat, var har han passat, bollvinster, bollförluster, etc. etc. På varje individ och varje spelare. Så att efter matchen så upplever vi att vi får en hel del data och information som vi liksom kan ha nytta av både i det korta perspektivet men även på längre sikt kunna dra slutsatser kring. Men som jag också inledde med så är det liksom att okej, allt det här vi gör och med våra ganska bra förutsättningar säkert när man jämför med många andra. Samtidigt så finns det många förbund och många klubbar ute i Europa som har betydligt bättre än vad vi har. Jag tror i dagsläget Manchester City har ju över 20 stycken liksom matchanalytiker bara på sitt härlag, och vi är 4 stycken heltidsanställda på förbundet som liksom hjälps åt och täcker av flera lag, så att vi har bra förutsättningar om man jämför med många, men det finns såklart också de som har det bättre än oss. Men oavsett så är liksom kärnan, oavsett om vi hade varit 20 stycken eller vi är en, så en viktig del för oss är också liksom att alla de timmarna vi gör, eller så många av de timmarna som möjligt som vi liksom lägger på en enskild landskamp, ska rendera i någonting. Det ska leda fram till någonting och leda fram, helst leda hela vägen ut till spelarna och leda ut till planen. Så att vi tar inte fram en flashig rapport för att vi ska ha någonting att göra eller för att man har en ledig eftermiddag liksom, utan den rapporten har vi liksom arbetat fram över tid för att vi tycker att den ger oss så pass intressant data och så pass intressanta svar att vi faktiskt kan ta med den ut på träningsplanen och göra förändringar. Vi kan använda den i diskussioner med spelarna för att utveckla dem och för att göra dem, öka deras förståelse för liksom deras roll och vårt arbetssätt. Så att
det är en jäkla viktig kärna i det också. Därför vill jag bara som en sista poäng här skicka ut liksom verkligen den punkten till er att okej, så här, man kanske känner att shit, det är många grejer i det här som inte vi har tid att göra eller vi har inte möjlighet att göra det, men som jag sa, jag tycker alla på något sätt bör försöka jobba med liksom analys inför, under eller efter träningar och matcher. Och då kan man kanske hitta någonting som man kan göra. Så vi har kanske inte möjlighet att filma en match eller en träning. Vi har kanske möjlighet att sätta en kamera som bara är vinklad mot övningen på träningsplanen. Så vi behöver inte ha någon som faktiskt står och vinklar kameran. Så vi kan bara gå upp och låsa den om vi har ett possession-spel eller något smålagsspel eller något i en del av planen. Vips, så har vi en, liksom, en övning som är filmad eller en hel träning som är filmad kanske om man bara är en liten del av planen. Man kanske under matchen inte har tid att liksom ha en person som står och filmar, men man kanske kan gå upp och filma en kort sekvens med sin iPad eller med sin mobil för att kunna prata om nere på bänken eller visa för en spelare om man kanske har möjlighet att flygande byten. Ja, men vilken grej att göra ett byte, visa en kort sekvens på 20-30 sekunder för en spelare och sen så kommer han in i matchen igen och kan ha med sig den informationen och som vi har kunnat visa med hjälp av de filmkläppen. Och kan man inte ens det så kanske man under en del av träningen eller under en del av matchen gå upp och sätta sig på läktaren, sitt första kvarten på läktaren och sen kom ner och använd det du har sett med liksom en överlägsen överblick kontra om man är nere på bänken eller någon i teamet kan vara uppe en kortare stund och sen komma ner och berätta vad man ser i de olika skedena. Liksom. Så att man kanske inte direkt kan spegla vårt arbetssätt, men man kan i alla fall kanske hitta någonting i sin vardag som förbättrar att inte göra någonting alls. Så ofta landar man liksom i att men vi har inte möjlighet att ha Spideo eller vi har inte möjlighet att ha någon film. Nej, men kan ni ha någonting? Kan ni filma 30 sekunder av er speluppbyggnad och visa det i halvtid? Eller kan ni ta en bild på hur formen ser ut i förhindrad speluppbyggnad och visa det för forwards i halvtid? Då tror jag att man i alla fall har adderat 1% av sitt liksom nuläge. Och samma sak gäller radiokontakt. Så här, men kan inte möjlighet att ha liksom en radioutrustning mellan en bänk och en läktare så här. Men man har kanske möjlighet att faktiskt bara ha ett telefonsamtal rullande. Bara liksom ha ett gruppsamtal. Det gäller ju även träning. Att istället för att vi ska behöva stå bredvid varandra på planen för att prata. Står jag på ena sidan, min tränarkollega på andra sidan och så har vi ett gruppsamtal i telefonen. Är det någonting så säger man det där, i övrigt så coachar man som vanligt, men helt plötsligt får vi två olika vinklar från spelet så att vi liksom inte nödvändigtvis ser exakt samma saker från exakt samma håll, utan helt plötsligt så berikar vi liksom våra insikter bara därigenom. Och har man inte möjlighet till det så har man kanske möjlighet att liksom åtminstone synka lite med varandra innan halvtid. Så att när man inte går in i halvtid så är det liksom bara känslor och allt sker på uppstuds. Ena gången så går man in och skickar vattenflaskor i väggen och andra gången så är man tyst i 10 minuter. Och tredje gången så är det spelarna som får driva det. Och det kanske ska se ut så, jag vet inte, men man kan i alla fall göra det lite mer planerat då. Man kanske behöver gå in och höja rösten i en halvtidspaus om man nu upplever att det är rätt metod. Men då kanske man ska synka det med sitt team eller med någon annan så här att shit, jag upplever verkligen att gruppen behöver vakna lite här nu. Och då kanske någon annan kommer med ett annat perspektiv att okej, men
är det verkligen det bästa. De vet nog att de har gjort en ganska dålig första halvlek här. De kanske inte går starkt av att du förstärker det ytterligare, utan vi kanske ska lägga fokus på det här och det här istället. Så att, bara en sån grej kan påverka det positivt. Och även kopplat till data, att ja, absolut, kan vi få liksom tracking data live under matchen. Ja, det kan ge oss supermycket, absolut, för den delen. Men ger man sig ut på sin telefon så finns det faktiskt gratis appar man kan använda för att fylla statistik. Man kan skapa ett Excel-ark som man kan liksom knappa med under matchens gång om det skulle vara så. Och så skulle jag vilja slå ett slag för papper och penna faktiskt i denna digitala tid. Att bara genom att ha en spelplan framför sig på ett papper i första halvlek, var tappar vi bollen, och med en cirkel visa var vinner vi bollen. Vips har vi superintressanta saker att prata om i teamet eller i halvtid med spelarna. Okej, så här såg det ut. Vi tappar bollen jätteofta på vänster sida. Vad beror det på? Är det för att motståndarna styr oss dit och är jätteskickliga på att liksom låsa fast oss och vinna bollen där? Eller är vi dåliga på att ge en bra spelbarhet där? Behöver vi liksom flytta dit ännu fler spelare för att komma ur den ytan? Eller vad det nu kan handla om. Och då kan vi också säkerställa att den analysen är mer korrekt, för att vi förhåller oss till data. Det är inte bara en känsla. Vi undviker att bli kanske confirmation biased i den situationen. Är det en avslutskarta? Liksom, var tar vi våra avslut? Var tar motståndarna sina avslut? Vips, har vi något intressant att prata om i halvtid eller efter matchen? Och framförallt när man börjar göra det match efter match, helt plötsligt har vi liksom, kan vi utvärdera vår liksom stegring, vår utveckling över tid. Och samma sak gäller halvtid. Liksom, att okej, vi har inte möjlighet att visa videoklippen. Vi kanske visar en stillbild, eller vi har kanske en avslutskarta som vi pratar om. Eller vi kan göra någonting i vår verklighet. Vi har inte möjlighet att härma landslagen, men vi kan ta inspiration från landslagen och göra någonting i sin hemmiljö eller sin verklighet. Så det är den sista biten som jag vill skicka med. Nu ser jag att klockan har tickat på här. Men den sista pucken också, bara så här, om vi nu inte hinner med så många frågor som vi har, eller man har något större resonemang eller någonting, så är man mer än välkommen att höra av sig till mig om det är så. Och så lovar jag att hjälpa er och ge ett så bra svar som jag kan göra som möjligt. Så att där någonstans är jag klar och nyfiken på om det finns några frågor och funderingar kopplat till det här. Ja, det finns en hel del frågor, så vi försöker hinna med några. Vi skulle dra över på tiden lite grann. Jag vet inte hur länge, men några minuter kanske i alla fall. Ingen fara för min del. Vi hade en fråga här om hur många procent av analysen ni lägger på fasta situationer. Ja, procent är väl svår att säga, men däremot så lägger vi ganska stor tonvikt på fasta situationer, för att vi ser att det är just kopplat till landslag, så är det en ganska viktig del, för att man har kanske inte tid att liksom synka ihop liksom jättedetaljerat i de olika skedena och så här, men fasta situationer är en ganska tacksam del av spelet att träna, för att det kanske inte belastar så jättemycket och så där, så att där lägger vi ganska stor tonvikt och försöker träna på det, försöker simulera hur motståndarna gör
Så det är svårt att säga i liksom procent sådär, men det är definitivt ett jätteviktigt område, tycker vi. Både liksom att analysera våra egna fasta, men även försöka kartlägga vad motståndarna gör då. Tack. Du pratade om att inte ha några förutfattade åsikter. Hur mycket tar du hänsyn till vad som kommer ut i massmedia om ni gör det? Och hur mycket information hämtar ni från de här så kallade observatörerna eller scouterna? Ja, bra fråga. Vi har ju definitivt, i synnerhet skulle jag säga, i liksom U21-landslaget där man med ganska kort varsel ibland så kan ju liksom spelare bli kallade till sina representationslandslag just för att de samlingarna ofta är samtidigt också. Så att utifrån det så följer vi definitivt media liksom och håller koll på liksom, okej, kommer två spelare från Italien kanske bli uppkallade till deras herrlag? Vad innebär det för Italiens lag då? Kommer de kanske skifta utgångspositioner eller vilka spelare kan tänkas ta deras plats och vad beror det, alltså vad påverkar det? Men i övrigt, alltså om deras förbundskapten går ut och säger att de ska starta med jättehög press eller starta intensivt eller något i media, liksom, det lägger inte vi jättestor tonvikt på, för att det kan ju också vara ett spel för gallerian liksom, utan vi litar på den kartläggning vi gör och de matcher vi tittat på. Sen får man alltid vara ödmjuk för att en enskild match är alltid en enskild match och lagen gör såklart korrigeringar utifrån oss, och beroende på hur matchen liksom vad det är för typ av match, är det en playoff-match som är helt avgörande för att ta sig till ett mästerskap, då kanske laget gör vissa prioriteringar. Är det en träningslandskamp, ja då kanske laget gör andra prioriteringar. Så att det får man ju också vara ödmjuk inför, att man behöver ha med i beräkningen där. Hur ofta ger ni feedback individuellt till spelare och på att just visa klipp på hur spelarna agerar i olika situationer? Varje samling händer det, och det skulle jag säga gäller alla landslag. Sen är det inte med därmed sagt att kanske alla i hela truppen får liksom individuell feedback alltid, men de som söker det får det, och det förekommer definitivt varje samling liksom. Sen kanske vissa spelare får lite mer och vissa spelare får lite mindre och så här, men på de yngre landslagen där det kanske är ett större utbildningsfokus än vad det är liksom för herr- och damlandslaget, så blir det mer individuell feedback för liksom allihopa. Medans kanske för liksom U21 och herr- och dam och så här, så blir det kanske mer liksom fokus på startelvan och mer fokus på liksom den enskilda matchen, om man säger så. Så det, Av all den informationen som du samlar på dig, hur mycket av den bedömer du når fram till spelarna? En väldigt liten procent skulle jag säga. Alltså om vi säger att jag tittar på 10 landskamper, så är det ju ganska många timmar då av matchtid, och det blir ganska många timmar av klipp. Så den informationen som faktiskt når spelarna till slut är ju liksom en väldigt liten procent. Vi kanske visar 3-4 klipp, kanske 5-6 klipp per skede av liksom hundratals i början då. Så jag tillsammans med förbundskaptenerna bakar ju liksom ner det till så lite som möjligt. Det ska vara så kärnfullt som möjligt, just av den anledningen att
de tre klippen vi väl visar, där vill vi ju verkligen att spelarna ska ta med sig så mycket som möjligt. Så att liksom det vi väl visar och ger till spelarna, där vill vi ju att liksom helst 100% av det liksom, en så hög procent som möjligt av det, men sett i hela arbetet jag lägger ner så är det ju en väldigt väldigt liten del liksom. Så att det är mycket, men å andra sidan vi anser ju att vi behöver lägga ner det arbetet för att kunna baka ner det till den lilla delen, och till att den delen ska vara så korrekt som möjligt och så liksom kärnfull och rik som möjligt liksom. Så att jag tycker att vi behöver lägga ner det, men spelarna får ju en väldigt liten procent av det. Efter matchen, när är det du lämnar över den så kallade slutanalysen, eller vad man ska kalla den, till förbundskaptenen? Är det samma kväll, samma dag eller dagen efter? Eller? Det beror ju lite på när matchen spelas såklart. Men arbetsgången ser ut som följer att så fort matchen är slut rycker man minneskortet från videokameran rakt in i datorn, börjar konvertera matchen. Normalt sett så är det som tar en liten stund och liksom baka ner den lite grann i gigabyte där, så att den blir lite lättare att jobba med. Och sen så börjar analysen direkt, så att i bussen på väg hem till hotellet så har jag redan börjat jobba med matchen. Och sen så är det bara att låsa in sig på sitt hotellrum och börja gnugga. Och normalt sett så när vi gör den här stora analysen så får man räkna med alltså en 7-8 timmar i alla fall på en match. Så att normalt sett så sitter vi uppe hela natten och jobbar med den, för att de någonstans dagen efter, gärna till frukost, men åtminstone liksom under förmiddagen dagen efter, ha en analys och en rapport färdig på matchen, så att vi därifrån sen så snabbt som möjligt ska kunna börja jobba mot nästa match då. Och där har vi ju gjort ett grundarbete redan innan såklart, så det är inte så att jag då börjar och titta igenom 8-10 matcher liksom, utan det arbetet är gjort sedan innan, men vi är jäkligt noggranna med att först sätter vi fokus på den första matchen, och sen när den är gjord, då paketerar vi upp match nummer 2. Så det blir liksom första gången som spelarna ser det, men vi i teamet och jag som analytiker är ju liksom klara med det arbetet. Det kan vara kanske om de också har spelat en landskamp, så kan det vara att vi liksom jobbar igenom den, ser, stämmer det här överens med vår tidigare bild? Ska vi lägga till något klipp från den matchen? Och så adderar vi i så fall det. Men i grova drag så är ju arbetet till landskamp 2 och 3 gjort precis som landskamp 1 då. Så ser det ut. Ofta till frukost eller under förmiddagen så ska den vara klar. Vid vilken ålder tycker du att man ska börja matchanalysera, och har du något tips eller någon rekommendation på vad man kan använda för verktyg och plattform? Ja, men det där är ju klurigt såklart, och det man kan ju se det som en skala liksom, att tycker jag det är relevant för ett 10-årslag och scouta motståndare som vi håller på? Nej, absolut inte. Men tror jag att man kan liksom i alla fall som ledare, som tränare, börja liksom utvärdera sitt egna lag och liksom försöka hitta mer objektiva sätt att bryta ner en match på, även som ungdomslag. Absolut. Så där kan man också göra en skillnad på att okej, vad av analysen gör vi som tränare och vad liksom stannar hos oss, och vad av analysen når ut till spelarna. Så där kan man också göra en skillnad liksom, och där
Där finns gratisprogram ute för att göra enklare analyser av video. Metrica Sports och Longo Match är väl två exempel på det som man kan googla fram och leta. Det är helt gratis. Och sen finns det ju en stegrande skala då till program som kostar ganska många tusenlappar. Men det är just kopplat till video om det är där. Men som jag sa, det finns gratisappar och det finns liksom Excel-ark man kan bygga upp. Eller som sagt, bara papper och penna är för mig liksom en grund att ja, jobba med analys då, som inte nödvändigtvis behöver vara kopplat till video. Så man ska inte låsa sig att analys är just kopplat till video, utan analys kan ju vara kopplat till liksom, ja, data eller bara analysera liksom, nådde vi det vi ville på den här träningen? Bara att man reflekterar över det är ju en analys i sig liksom. Yes, vi tar två frågor till och sen tror jag vi nöjer oss. Du nämnde någon bra statistikapp som man kan använda under match. Har du någon favoritapp som du kan rekommendera till det? Jag har försökt leta. Jag gjorde en snabb så här, sökning på marknaden liksom. Nej, men bara kring kring vad det finns. Så det tror jag alltså, genom att ge sig ut i liksom App Store eller motsvarande så kan man hitta gratisvarianter och liksom, eller att de kostar ett par kronor så här, så ganska billiga varianter. Däremot så har jag inte personligen själv testat dem, så jag vågar inte liksom så här gå i god för att den här är bra liksom, utan där får man nog nästan kanske testa sig fram lite, och det är lite beroende också på liksom vilken typ av statistik tänker man sig och vilka mätpunkter vill man ha och så där de kanske är uppbyggda på lite olika sätt. Så att där får nog tyvärr mitt råd nästan vara att man får testa sig fram lite. Men jag vet i alla fall att det finns gratis och billiga varianter när jag bara liksom sökte upp snabbt så där. Men jag vågar inte ge mig på att rekommendera någon av dem direkt så där, tyvärr. Yes, och så sista frågan handlar om förhållandet på klippen ni visar kopplat till när spelarna lyckas med saker ni vill se och kontra när de inte lyckas. Hur fördelningen där är. Ja, men det är en jättebra fråga och det är en klok liksom fundering och ha, tycker jag verkligen. Och där är ju, om man ska generalisera, så försöker vi förhålla oss till goda exempel för att förstärka liksom goda beteende och lyckade exempel, och på så sätt förhoppningsvis liksom få det och hända oftare liksom. Så uppmuntra och lyfta fram lyckade exempel. Däremot så är det klart att det förekommer lite tycke och smak hos de olika förbundskaptenerna i att liksom inte eller lyfta fram de misslyckade eller utvecklingsklipp då. Och där kan man ju tänka sig, jag vet att någon förbundskapten har till exempel förhållningssättet så att lyckade exempel visar vi i helgrupp. Utvecklingsexempel visar vi individuellt. Så att man liksom inte, man belastar inte individen genom att liksom visa det för hela gruppen. Och det, om det är rätt eller fel så det får man kanske nästan ta lite så personliga preferenser till. Men om jag skulle generalisera kring alla landslag så skulle jag säga att stor tonvikt på lyfta fram lyckade beteende och lyckade exempel i väldigt stor majoritet. Men så snarare i smågrupper eller individuellt då, att man kanske pratar om deras utmaningar och så här. Om jag skulle generalisera liksom.
Yes, då säger vi stort tack för att du tog dig tid den här timmen här på din lunch och presenterar hur ni jobbade med matchanalys i landslagen och U21 framförallt då. Stort tack! Mm, tack själva, och som sagt, bara hör av sig om man antar kanske inte alla fick svar på sina frågor och så här, utan mer än välkomna att höra av er i så fall om det skulle vara så. Så att, tack från mig.